Nu blir det svårt att sitta still, det ska jag tala om för er. Ni som såg fotbolls-VM förra sommaren då Frankrike blev världsmästare i Frankrike, ni kommer att känna igen den här låten. Mina damer och herrar, världsartisten på scen, La Copa de la Via, Ricky Martin! Underbar, härlig låt.
En sympatisk, härlig kille från Puerto Rico alltså, Ricky Martin, återkommer så småningom i programmet.